Insamlingen Flykting 86 pågår fram till söndag. Varje krona behövs för att bättre kunna lindra nöden för världens 15 miljoner flyktingar. Radiohjälpens bank och postgiro 90-1950-6 står fortfarande öppet för alla som vill hjälpa. Nu klockan 21 blir det Aktuellt och väder och Sportnytt 21.30. Sport, ni minns 21.40. Och vi avslutar programmet 21.50 med ett framförande av Hector Berlioz symfoni Fantastique med Radiosymfonikerna och Rafael Frybeck de Burgos som dirigent. Närmast Aktuellt. Statliga PK-banken planerar att köpa upp Götabanken. I så fall skapas Sveriges största affärsbank. Arméchefen Erik Bengtsson bemöter kritiken att han är inkompetent och missköter ekonomin. Fiskdöden i Kattegat täcker allt större områden. Aktuellt var med på forskningsfartyget Ancylus. Det är framförallt sjukvården som nu drabbas av strejkerna i Sverige. Bara i Stockholm skjuts flera tusen operationer på framtiden. Och Hongkong är åter Asiens ekonomiska centrum. Investerarna är tillbaka och priserna på hus och aktier skjuter till nya rekordhöjder. God afton och välkomna till Aktuellt. Ja, statliga PK-banken vill köpa upp Götabanken. I helgen inleds förhandlingar med Proventus, den största ägaren i Götabanken. Och om affären går igenom, ja, då skapas det Sveriges största affärsbank. Götabanken har i över ett års tid varit utsatt för omfattande ägarstrider. Idag är investmentbolaget Proventus som kontrollerar Götabanken med 45% av rösterna. PK-bankens bud riktar sig också till Proventus. Senare är avsikten att lägga ett bud på samtliga aktier i Götabanken. Götabanken har under senare år ryckt fram som en av de lönsammaste bankerna. Proventus majoritetspost är värd närmare 2 miljarder kronor. Affären blir en av de större i svensk näringsliv. Och definitivt en av de största på banksidan. Götabankens nya vd sedan en månad tillbaka, Sven-Erik Ragnar, lämnade SE-banken för bara en månad sedan. Ikväll vill han inte lämna någon kommentar, men den ägarförändring som nu är på gång kommer knappast som någon överraskning för honom. Det har länge spekulerats i ett samgående mellan just PK-banken och Götabanken.